bygger på ständig variation, funktionella rörelser och hög intensitet. Vi bygger från grunden med grundläggande gymnastik, explosiv styrketräning och jobbar med allt från löpteknik till hur man gör säkra och effektiva lyft. Det handlar inte om att vara bäst, utan det handlar om att bli bättre. Vi vill att man ska bli bra på allting. Och man gläds precis lika mycket åt andras resultat som sina egna resultat. CrossFit bygger till stor del på gruppträning. Man gör saker i grupp och som tränare behöver man ju då vara bra på att hålla ihop en grupp, entusiasmera ett gäng människor och skapa en god stämning. Ett typiskt CrossFit-pass ser ut som så att man kommer dit, man gör en uppvärmning av något slag, får kroppen varm. Sen efter det så blir det en styrke eller en teknikdel. Man tränar oftast något av momenten som kommer senare i passet. Det krävs övning för att bli bra på dessa moment. Efter det så blir det dagens utmaning, workout of the day. Då vi lägger på intensitet. Vi kör ett visst mängd arbete på en tid. Det är då själva huvuddelen i passet. Nedkylning. Man går igenom passet, skriver upp resultat. Det är viktigt att hela tiden mäta framsteg. Och allting är klart på 45 minuter, en timme. En styrkelyftare har väldigt svårt för att springa ett maraton. Och en maratonlöpare kommer ha väldigt svårt att knäböja 150 kilo. Men jag som crossfitutövare kan ge båda två en match. Vår specialitet är att inte specialisera oss.